Var befinner vi oss när vi skriver år 1700? Ja, då har Sverige gått igenom reformationen, som vi sa tidigare. Vi är inne i vad vi brukar kalla den lutherska ortodoxin. Men samtidigt så är det en konfessionell period som verkar gå mot sitt slut. Religion börjar mer och mer ses som en enskild angelägenhet, alltså det privatiseras. Vi får tänka att fortfarande här levde vi i ett samhälle som präglades i rätt hög utsträckning av kollektivism. Vi tänker normalt liksom, jag gör vad jag vill med mitt liv och jag utbildar mig till det eller jag väljer att gifta mig med den eller jag väljer att inte gifta mig eller gör inte det och liksom flyttar hit och dit och liksom jag skapar mitt liv så att säga själv och vi. Sen finns det alltid begränsningar naturligtvis. Även om jag skulle vilja resa till Australien kanske jag inte har råd att göra det och sådana här saker. Men vi formar vårt liv i väldigt hög utsträckning. Har det alltid varit så? En sån ledande fråga. Vi ska svara nej på det. Nej. Ja, det har alltid varit. Du är underkänd på kursen, så det är ingen idé att du kommer tillbaka. Det är så dåliga förutsättningar. Alltså, väldigt länge så levde, var man född på en viss plats liksom, så tänkte man, jag ska bo kvar här. Och här bor min släkt och här jag är infogad i ett sammanhang. Alltså, ta bara namnen, det har gjorts en del forskning om namn i Dalarna, i Siljansbygden till exempel. Och där kan en person heta Ekes Sven Larsson. Ja, men då får vi börja bena upp det här. Sven, det är ju hans, det är individnamnet så att säga, det är Sven. Larsson visar åtminstone länge att han var son till en som heter Lars. Och sen finns det lite Lars dotter eller sådär då för en kvinna. Sen det här, det är gårdsnamnet. Kies. Och gjorde att han placerades in i en gård. Och på den gården hade släkten ofta bott i många generationer. Så bara genom att och sen kan det vara att man ändå ville presentera sig Kies Sven Larsson från Nusnäs, det är en by i Dalarna. Ja, då har man liksom placerat honom i geografiskt också. Ja, dels gårdsnamnet Kies då, men jag fortfarande är nu en enskild person naturligtvis. Men han är insatt i ett stort sammanhang, släkt, gård och för många innebar det här att man tittade liksom mer bakåt på ett sätt. Hur har släkten levt och sådär och så formar jag mitt liv också. Det var ju många som mer eller mindre föddes till det yrke där som de sen hade. Man skulle ta över gården eller man skulle ta över det hantverk som föräldrarna höll på med eller sådär. Och vi väljer åtminstone friare. Och det är många som väljer också att byta karriär mitt i livet och sådär. Om jag drar ut någon fråga, Simon har ställt dig hur många platser har du bott på? Ungefär. Fem platser, ja. Någon som toppar det? Tio platser. Du har alltid blivit första har du alltid blivit liksom utkört? Nej, nu får du inte bo här. Räkt kallas. Nej, men 10. Men det är många. Man flyttar någonstans och pluggar kanske. Familj, nytt jobb. Det händer både det ena och det andra. Mm. Fler? Någon som toppar 10. Nu börjar vi komma upp i lite.
och större. Menar du städer eller? Ja, eller? Städer. Okay. Inte kanske flytta in och samma. Men det är inte men det är inte ovanligt i alla fall att man har bott på ett annat. Det är inte fel att bo på exakt samma ställe heller hela livet, absolut inte. Men många har, hur många har bott utomlands någon period i sitt liv? Det är rätt många. Ja. Hur många har besökt fler än tre världsdelar? Tre världsdelar eller fler? Ni är beresta. Och jag kan uppleva, jag har en dotter hon som är 18 år och hon är, alltså för henne är det liksom, Hanna, jag tror, självklart, ja, jag skulle vilja plugga i Australien. Ja, visst. Men jag kommer att sakna dig. Men alltså, ja, men ja. Och sen funderar hon på att bo i, hon har sagt att hon vill bli lyxhustru i USA. Det är sådär TV som verkar på mänskan. Ja, det var han. Och nu ska hon sälja julgranar faktiskt här. Men det är en annan sak. Så jag kan förstå för sig att hon drömmer om en lyxhustru i USA. När hon ska stå där och frysa i november och december och sälja julgranar. Hon har hållit på och sökt arbete och hon får sälja julgranar. Ja. Det var han. Men alltså, ja, men alltså bara tanken, den tanken slog nog inte riktigt folk liksom på 1700-1800-talet att jag kanske ska plugga i möjligen det här att sälja julgranar kunde man liksom få in i tanken, men däremot att liksom börja plugga i Australien och sen flytta till USA som lyxhustru, det, det var kanske inte något som låg sådär väldigt liksom nära. Så att vi lever på ett annat sätt. Jag vet, inte 1700-talet, men jag tänker bara på min farfar och farmor. De är liksom uppväxta i två byar som ligger en kilometer ifrån varandra. Ja. Och de har gått som längst till Norge, tror jag. Ja. Ja. Och aldrig varit i Stockholm. Nej. Det är liksom bara två just generationer tillbaka. Absolut. Absolut. Känner ni igen den bilden om ni tänker på äldre släktingar? Samtidigt har vi ju folk som på slutet av 1800-talet utvandrade till USA också. Och sen har det alltid, i princip alltid funnits en liten del av samhället om man säger att de allra rikaste som har rest och haft sig. På medeltiden reste man ju på olika sådana här, man reste till en del, reste ända till Jerusalem, alltså folk på vallfärd eller till Norge, till Nidaros då, men eller andra ställen. Så det har alltid funnits folk som har rest. Marco Polo var ju iväg långt och sådär. Men det är klart att idag har vi helt andra möjligheter. På gott och ont. Och sen har vi internet. Vi har tillgång till allt möjligt. Vi kommer att ibland under kursen, alltså idag, om det händer någonting, jag menar, jag kan ju följa, och det kan ju ni också, följa amerikanska valet här på nätet eller på TV eller något annat, och är ni intresserade av något specialintresse så kan ni leta rätt på det, även om den personen bor i Australien eller Peru. Men på den här tiden var man ju väldigt beroende antingen att se med sina egna ögon, att själv ha rest dit eller dit, eller åtminstone få träffa någon som har varit och sett det här. Någon som har hört Luther predika eller få den här boken i sin hand. Nätet och allt resande har gjort liksom att vi känner inte av gränser på samma sätt. Men idag, men på den här tiden var det ju inte så. Därför har man bland annat en del forskning. Vi kommer in lite grann på pietism och hermeneutism här idag. Och här där kan man se att det var vissa städer i Sverige som var viktiga för att för de här influenserna, till exempel Karlskrona som hade mycket sjöfart, det är ju en gammal flottans gamla stad och sådär. Det var mycket resor, så att Karlskrona och Göteborg och Stockholm till exempel var väldigt viktiga städer, för de hade mycket utrikeshandel och kommunikationer och sådär. Så att ofta var det till de städerna som,
om det var en bok till exempel som hade skrivits någonstans nere i Europa och som kom till Sverige. Det var, ofta, var det till många av de städerna som den här boken först kom och sen spreds därifrån. Och vi är så vana vid att jag har skrivit en bok, då kan jag beställa den på Adlibris eller något sånt där. Och så har jag den och, eller läser direkt på skärmen. Och här var det en resa innan den här boken, eller innan den här tanken kunde landa någonstans. Och vi har ett skifte här i början av 1700-talet där religionen mer och mer börjar ses som en enskild angelägenhet. Och även att jag kan själv bestämma om jag vill vara troende eller inte. Det tycker vi också är självklart. Jag kan gå med i det ena eller andra samfundet eller inte vara troende alls eller bli buddhist. Och jag kan vara svensk och jag kan vara muslim samtidigt. Och jag kan vara svensk och jag kan vara ateist. Men jag kan också vara svensk och pingstvän eller svensk kyrka eller något annat. Så var det inte på den här tiden. Och det första steget togs här mot början av 1700-talet. När religionen började bli mer något privat beslut än enskild angelägenhet. Filosofihistoriskt har vi en period. Cartesius, alltså René Descartes, som ju faktiskt avled i Stockholm. Han togs, filosof som togs till Stockholm för att undervisa drottning Kristina i filosofi. Och sägs ha avlidit av det stränga klimatet i Stockholm. Som lanserade den här termen cogito ergo sum. Jag tänker, alltså finns. När var det här, sa du? Han dör, ja, vilket år dör Cartesius? Slå upp det 1600-talet, men är det någon som har Wikipedia eller något så kan du få ett. Det är slutet av 1600-talet. Ja. Eller ja, mitten av 1600-talet. 1650. Han dör 50. Mm. Det sägs att drottning Kristina tyckte det var jätteroligt att få undervisning i filosofi tidigt på morgonen. Så att han, och så var det dåligt uppvärmt slott och så sägs det. Jag vet inte. Cartesius valde en väg att tvivla på allt. Finns det här bord? Finns den här tavlan? Finns jag? Och han landade i den här, ja men jag tänker, eller jag tvivlar, alltså finns jag. Då fick han så att säga fast mark under fötterna. Och Cartesius bejakade empiri. Länge skulle man inom filosofin och att vinna kunskap kunna tänka sig fram till saker och ting. Och det är ju bra med tanken. Men nu börjar mer och mer att man ska kunna bevisa att det finns i empirin också. Alltså i den, ska jag säga, verkliga världen. Eller rättare sagt, den värld vi alla delar. Och det har med den moderna vetenskapssynen att göra. Att om jag gör ett experiment, den här pennan, att jag tror att jordens dragningskraft gör att den kommer att ramla, vi gör testet och den ramlade. Då ska var och en av er kunna göra det här testet hemma. Det här är ju väldigt enkelt, men ändå det var något kallar interpersonell prövbarhet. Det här experimentet, att vatten kokar vid det vi kallar 100 plus 100 grader Celsius. Det räcker inte bara att värma det till 75 grader. Det experimentet skrev man då ner på ett väldigt enkelt, lite mer avancerat än pennan, men det är fortfarande ganska enkelt. Det experimentet skulle man kunna göra om då i Sankt Petersburg, i London, i New York. Och det är så man jobbar fortfarande med. Och när man i historia skriver någonting så hänvisar man till olika källor. Det kan vara protokoll, brev, annat. För att alla ska kunna kolla det här. Stämmer det här verkligen? Dog Gustav II Adolf 1632. Kan man liksom få det belagt någonstans? Existerade denne Cartesius, även om man själv ansåg att han existerade som han
tänkte. Man börjar en resa att bejaka empirin. Och här har vi ju sen franska revolutionen och upplysningen på slutet av 1700-talet. Vi talar om Luthers ortodoxi. Men det kommer in en ny rörelse som vi kallar pietism. Filip Jakob Spener dör 1705. Men inför något som man kallar för konservativ pietism. Och grunden för pietismen är en personlig avgörelse för Kristus. En personlig tro på Kristus att man tackar ja till detta. Och ofta samlades de väckta i mindre, vi skulle kanske kalla det bönegrupper eller så idag. Konventiklar kallar man det på den här tiden. Det finns ett latinskt uttryck. Ecclesiola in ecclesia. En ecclesiola är en liten kyrka i den större. Man erkände inom den konservativa pietismen, man erkände de här stora kyrkorna. Det här är Svenska kyrkan. Men sen är vi en liten grupp som är äkta så att säga och vi samlas på torsdagar och ber. Spener skrev en bok som heter Pia Desideria, fromma önskningar, för att han ville väcka liv i kyrkan. Han bejakade reformationen och allt det som han hade hänt. Han menar också att någonstans hade det stelnat där de senaste 100 åren. Och kritik har riktats mot den lutherska ortodoxin att det blev en tankens religion, att det var intellektet som betonades. Medan känslor och sådana saker fick liksom mindre betydelse. Ortodoxin var väldigt bibelcentrerad i den meningen att den, så fort man sa någonting, en teolog sa någonting, så gav man bibelhänvisningar. Alltså till exempel när man skrev, inte när man tar det muntligt kanske, men man, när man gjorde en teologisk utsaga eller i en predikan en teologisk text, så underbyggde man det med att ja, i Johannes evangeliet där och där, i Jakobbrevet, i något annat. Och liksom stod det inte i Bibeln, då kunde man liksom inte säga det på något, utan det måste vara förankrat i Bibeln. Och på det viset levde man upp till vad Luther var med sola scriptura principen. Men det fanns en risk att det blev en intellektualisering. Och en del kallade det nästan att det blev lite torrt på något sätt. Man var renläriga men att det kunde bli lite torrt. Det här ville pietismen råda bot på. Man ville bejaka den renlärighet som fanns. Men man ville också införa det personliga avgörandet. Att man blev väckt. Men också känslan på något sätt av detta. Gunnar. Vad sa du att Pia Desideria betydde? Fromma önskningar. Fromma önskningar. Yes. Något senare fanns en som heter August Hermann Francke i Halle. Också pietist, men i generationen senare. Han gick emot vad man kallade för vanekristendom. Liksom att alla var kristna. Man menar att vara kristen, det var något mer. Det var liksom att han tackat ja till. Och tre begrepp som ligger nära pietismen som kännetecknar, det är mission. För man börjar här nu både missionera inom det egna landet, så kallad inre mission, men också till andra länder. Skicka missionärer till indianer, till Afrika och så vidare. Filantropi, alltså kärleksgärningar egentligen. Någon form av diakoni på den här tiden. Hjälpa fattiga, änkor och så vidare. Och personlig omvändelse. Men det fanns också ett drag av avståndstagande från världen. En kristen skulle liksom inte kanske gå på teater, eller kanske en kristen kanske inte skulle röka, en kristen kanske inte skulle, ja, så. Och pietismen kom genom andaktslitteratur och genom resor. Bland annat var hovet i Stockholm väldigt öppet för detta.
men också städer som Karlskrona och Göteborg och svenska studenter som läste vid tyska, framförallt tyska universitet, tog med sig mycket därifrån. Nu har vi kört utan rast. Är det okej att vi kör 20 minuter till och bryter vi i 12 ungefär, lite tidigare idag, istället för rast? Yes. Men det fanns ett annat intressant, en annan intressant väg in för de pietistiska tankarna. Och det var de ryska fånglägren. Sverige hade förlorat kriget i Poltava, när det strider vid Poltava 1709. Och man räknar med att ungefär 30 000 svenskar, både soldater och officerare, var krigsfångar i Ryssland. På olika platser i Ryssland, men bland annat i en stad som heter Tobolsk i västra Sibirien. Och de här krigsfångarna vände sig till den här, vi har, nej nu ska vi se, det går att vi har här. Den här August Hermann Francke, alltså i staden Halle i Tyskland, det är ett centrum för pietismen. Och man fick kontakt, de här ryska fångarna, eller fångarna i Ryssland fick kontakt med Halle, och Halle skickade pietistiska skrifter till de svenska fångarna i Sibirien. Och när de så småningom fick komma hem igen från den här fångenskapen, alla överlevde inte, men många gjorde det, då tog de med sig den här väckelsen hem till Sverige. Det finns många berättelser här hur svenska regementen, alltså efter den här förlusten vid Poltava, och det var kaos och liksom så här, hur fältprästerna grävde ner nattvardskalkarna och sådär, och hur de sen efter några år i fångenskap i Ryssland på väg hem till Sverige åkte tillbaka och grävde upp den där kalken och tillbaka till Sverige. Det finns lite sådana berättelser. Under 1700-talet, första halvan, så ser vi en ökad religionsfrihet i Sverige. Fortfarande gäller 1686 års kyrkolag. Men man börjar se religionen som ett privat sak. Man börjar också se samhället som ett frivilligt samhällsfördrag. Om 1600-talet var mycket att Gud hade tillsatt kungen som styrde över folket, alltså kung av Guds nåde, så började man se samhället mer som ett fördrag mellan de som nu levde. Att vi har bestämt oss för att leva i Sverige, vi stiftar lagar, vi liksom ordnar upp hur vi ska leva. Och att det är ett frivilligt fördrag. Och individen börjar komma mer och mer i fokus. Vi har något som kallas frihetstiden. Vi vet att kungen länge var enväldig, men det här bryts i början av 1700-talet. Och fram till dess att Gustav den tredje genomför sin statskupp 1772 och åter blir enväldig, så har vi något som kallas frihetstiden. Ett fönster egentligen där olika politiska idéer bryts emot varandra. Där riksdagen fick större inflytande över kungahuset, och där de här partierna hattar och mössor stred om makten. Var det här fram till 1700? Fram till 1772. Frihetstid fram till 1772. Och egentligen från Karl XII:s död 1718. Men uppkommer då inte konflikter när pietismen, den här nya rörelsen, kom in? Jo, det gjorde det. Framförallt på andaktens område. Tanken var ju att alla svenskar skulle gå i kyrkan på söndagen. Men sen på vardagarna skulle hushållet samlas för eget andaktsfirande. På morgonen och gärna på kvällen också. Och då var det husfadern, det var ett ganska patriarkalt samhälle på det sättet, som skulle samla
sitt hushåll, alltså familj, men i familjen ingick även om det fanns någon dräng eller piga eller så, så att det var lite, och det kunde finnas någon släkting och sådär som bodde med familjen, så att det var inte riktigt bara, ska jag säga, kärnfamiljen, mamma, pappa, barn, utan det var lite utökat, men ändå hushållet. Och så andakt i hushållet, det var påbjudet, så skulle det vara. Men de här inom pietismen började även samlas för bön och andakt utanför hushållet. De ingick inte i samma hushåll, utan de var en konventikel. Och då bröt det här mot religionslagen vid den här tiden. Och det kommer fram till något som heter Sikla-händelsen. Den kan ni läsa om i boken 1723 i augusti. Hur en grupp pietister var på väg till gudstjänsten i Nacka kyrka. Och på väg stannade vi vid Sikla och på Värmdölandet, ni kan läsa om det och slå upp i kortboken och så vidare, och hade andakt. Man bad och man sjöng och man läste ur både Bibeln och olika sångsamlingar. Och det här väckte uppseende, för här var det då, de hade samlats utanför hushållets ram. Det ledde till konventikelplakatet, när man tydliggjorde reglerna att andakt, det skulle enbart ske inom hushållet. Man fick inte ha det utanför. Och med stöd av det här konventikelplakatet som var i bruk 1726-1858, så gick myndigheterna in och upplöste samlingar som olika väckelserörelser hade. För man fick inte samlas annat än till gudstjänst under prästens ledning i sopenkyrkan eller i hushållet och hade andakt. Men alltså hushållet då, alltså hushållet som i familjen som tillhör gården typ. Ja. Så man fick inte samla vänner i hushållet? Nej, egentligen inte, för då blev det en sån här kommentar som var. Men det finns undantag. Det var intressant att ta upp. Det fanns undantag från den här regeln, och det var övre Norrland. Där var det långt mellan kyrkorna. I Skåne på vissa håll så kan man ju stå på en, vid ett kyrk, när man är uppe i kyrktornet så ser man fem andra kyrkor liksom. Så det är inte ovanligt. Framförallt nu på Österlen. Ja, exakt. Alltså, och inte minst Söderslätt, Österlen och sådär. Sen talar vi norra Skåne, Hässleholm och Osby, så då börjar det bli ett avstånd igen mellan kyrkorna, men tar vi södra Skåne så är det väldigt tätt mellan kyrkorna. Även på Skaraslätten eller här i Uppland är det också tätt mellan kyrkorna. Men rör vi oss upp till övre Norrland så var det flera mil att åka. Socknarna var jättestora och bodde man långt ifrån, man hade något, om man bodde inom en mil då skulle man, alltså det utvecklades en sån praxis. Inom en mil då skulle man åka till kyrkan varje söndag. Var det inom två mil, då var det ungefär varannan. Så man, och tre mil var det var tredje söndag. Och bodde man långt ifrån så började man då samlas i byn istället. Och ha bygudstjänster, byaböner. Och då var det en lekman som ledde de här bönerna. Läste de på stilla från Luther på stilla en predikosamling, Luther till exempel eller något annat, sjöng en psalm, ledde i bön. De här kallas för bönpräster, så att de var inte prästvigda, men de liksom såg som någon form av andliga ledare i sin by. Och det här menar man hade betydelse för hur det sen bröt fram olika väckelserörelser, inte minst uppe i övre Norrland. För att man hade en vana att kunna samlas utan att prästen var närvarande. Så att övre Norrland var liksom ett litet undantag på grund av geografin. Vad blev konsekvenserna om man inte tog sig till gudstjänst och varannan gång? Ja, man blev, alltså man prästen sökte upp en och undrade varför man inte kom och sådär. Ja. Det var, man såg det här som en del att vara samhällsmedborgare. Att man skulle till gudstjänsten. Både ur ett religiöst
perspektiv, men också ur ett, ska säga, samhälleligt, för att från predikstolen lästes det upp när det kom en ny lag till exempel, eller någon ny bestämmelse, så på något sätt. Då var det, även nyheter kunde spridas från predikstolen, så att det fanns en samhällsaspekt av detta också. Plus att det var intressant att träffa sina grannar och liksom, ja, alltså kyrkplatsen blev även en social händelse, alltså där man möttes från olika bitar. Jag kan ju tänka mig att i en by liksom så upptäckte man ju ganska fort om det var någon som inte kom. Ja, exakt. Ja. Och man hade såna här, också sådana här byuppsyningsmän som hade, som liksom skulle rapportera till prästen då, det var någon som slutade komma till gudstjänsten. Men innan det, då var det någonstans inte obligatorisk med att vara i kyrkan. Men det var det i praktiken. Ja, alltså egentligen från, åtminstone från reformationen och kyrkolagen 1686 sa jag att man skulle vara i kyrkan på söndag. Okej, det var... Så var, skillnaden blev mer bara att man hade tydliga lagar kring vad man inte fick göra. Ja, exakt. Ja. Och fortfarande under hela 16- och hela 1700-talet och långt in på 1800-talet så kan man säga att alla svenskar, i princip alla svenskar, gick i gudstjänst på söndag. Eller åtminstone någon gång i månaden. Det bryts från 1870-talet. Mellan 1870 och 1910 så går det ner kraftigt. Vi kommer till det om en eller två gånger. Man brukar prata om den kyrkliga seden som bryts. Men man fortsatte att döpa sina barn, att konfirmeras, att gifta sig i kyrkan. Men den här söndagliga gudstjänsten tonar bort där för många. Men skulle du säga att attityden på den här tiden, eller vet man kanske att vi var med på, att var att man såg det som ett tvång att gå till kyrkan, eller var det mest som att det gör vi? Alltså det är inget som man varken ifrågasätter eller tycker är jobbigt? Nej, jag tror inte man ifrågasatte det. Nej. Sen fanns det alltid individer. Jo, säkert det. Som gjorde det. Och det finns i forskning och så här, man har sett i olika församlingar, det har nog alltid funnits individer som inte har velat ha någon del riktigt av samhället i övrigt heller. Både i någon koja långt ut i skogen, syntes aldrig. Men det fanns var inget kanske straffpaket som liksom staten hade? Och så, det fanns inget straffpaket från kungen som var utsatt? Jo, det är ju, alltså man skulle till gudstjänster, annars blev det sanktioner. Ja. Ja. Jag funderar på, som Johanna inte den här kursen som nämnde, men för att jag förstår hur samhället och kyrkan förändras. Så från 1600-talet så blev det den här plikten man skulle vara. Men på den tiden när Sverige fortfarande var katolskt, hur var kyrkoplikt då? Var det på samma sätt eller kom det med reformen? Alltså det blev tydligare i och med reformationen. Det blev statskyrkan. Och det blev en lagstiftning. Sen tidigare fanns det en kyrklig lagstiftning och en världslig lagstiftning. Nu var det liksom, det kyrkliga och världsliga var två sidor av samma mynt egentligen. Och reformationen betonar ju också läskunnighet och att alla skulle kunna läsa sin bibel. Eller i psalmboken. Därför satsar man mycket på att lära folk att läsa. Så att det var ju även en, ska vi säga, kulturgärning eller... Som i sig någonstans också innebar ett frö till ett fritt tänkande. Som ibland har riktats mot kyrka och kristendom. Men det var kyrkan som så att säga, förde fram läskunnigheten. Arbetade mycket med skolan. Och man hade förhör om kristen tro utifrån lilla katekesen. Man fick inte gifta sig om man inte kunde sin katekes. Och varför var det så? Jo, därför att de räknade med att den här mannen och kvinnan som gifter sig, de skulle kanske få barn och bli föräldrar och liksom föda fram en ny, vara med och föda fram en ny generation. Och även den generationen måste kunna sin kristna tro. Man kallar hushållet för församlingens plantskola. Att de barnen skulle växa upp och kunna få en kristen grund, kristen fostran.
Det fanns en radikalare del av pietismen också. Det var en läkare som uppehöll sig i Stockholm under ett år, Johan Konrad Dippel, honom kan ni läsa om. Han ifrågasatte den objektiva försoningsläran, att Kristus hade dött för mänsklighetens synd och liksom betalat priset. Han ville mer se det här som en, att människan skulle liksom moraliskt bli bättre och bättre och utvecklas. Han ifrågasatte nödvändigheten av präst och kyrka och sådär. Man kunde samlas och fira nattvard själva. Radikalpietismen gick emot den offentliga kyrkan väldigt mycket. Riktade kraftig kritik mot den. Det fanns en liten rörelse som kallas gråkoltar. Kan ni läsa om i boken. I Stockholm på 1700-talet. De var radikalpietister och samlades i någon form av alltså nästan klosterrörelse. Och de lämnade sina familjer och flyttade in och nu är jag en del av gråkolterörelsen. De kallade det så för att de bar gråkläder på sig. Det var en del av igenkänningen också. Sen fanns det en annan rörelse som har växt fram ur pietismen som heter herrnhutism. En adelsman utanför Dresden i Tyskland, Nikolaus Ludwig von Zinzendorf, som dör 1760, som har ett gods. Och det godset fick bli en fristad för en del olika väckelserörelser. Som de var förföljda i sina hemländer i Böhmen, Mähren, alltså nuvarande Tjeckoslovakien och sådär. De flydde till det här godset och det kom att kallas herrnhut, herrens skydd eller herrens hatt. Och här växte det fram en rörelse. Man betonade brödra och eller systra kärleken inom den kristna församlingen. Upplevde den kärlek man hade till varandra som revolutionerande. Och man började skriva, man började skriva psalmer och sånger där man lyfte fram Kristi död på korset. Det har kristna alltid gjort. Men man betonade känslorna kring det här. Man betonade Kristi blod. Och ibland gick det till överdrift. Liksom att man skrev så mycket om blodet. Vi har lite svårt att ta till oss de här psalmerna idag. Men det här var ett uttryck, en stark uttryck för innerlighet. Det var herrnhutismen, spred sig också till Sverige, betonade den religiösa känslan, det personliga ställningstagandet men också känslan. Och det fanns likheter mellan pietism och herrnhutism, men pietismen hade mer av det här med att ta avstånd ifrån världen än vad herrnhutismen hade. Det fanns en tredje form, kan man säga, av kristen tro som man kallar den upplysta ortodoxin. Det är ortodoxin på 1600-talet. Vi går in på 1700-talet för mer och mer naturvetenskap. Och en del vetenskapsmän får svårigheter att få ihop sin kristna tro och sin vetenskapssyn. Men då finns det en rörelse som heter den upplysta ortodoxin som sökte harmoni mellan naturlig teologi, alltså det som förnuftet kan tänka fram, och uppenbarelsen i Bibeln om Jesus. Här talar vi då egentligen om allmän och särskild uppenbarelse. Allmän uppenbarelse att vi kan uppleva Guds storhet i naturen och den särskilda uppenbarelsen i Kristus. Så att det är den särskilda uppenbarelsen som är frälsande. Carl von Linné brukar man säga räknas till den här upplysta ortodoxin. Han uttryckte det som att han skådade Gud på ryggen i naturen. Genom att gå in och hur naturen var uppbyggd. Han klassificerade ju väldigt mycket och
arbetare. Andreas Rydelius blev så småningom biskop i Lund, var en annan sån som man brukar räkna till den upplysta ortodoxin. Alltså var ortodoxin plus att man ville få en harmoni mellan vetenskap och teologi, mellan naturlig teologi och uppenbarelse. Flera av de här prästerna under 1700-talet, de åkte ut och de var även vetenskapsmän, så de studerade mossor och lavar, och en del började införa potatisen för de tyckte att det var viktigt. Det kommer vi till lite längre fram, men det fanns en början till en mer vad upplysningen sen stod för, att det skulle vara till nytta för människor. Förnuft och nytta börjar bli mer betydelsefulla. Vad skulle du säga, ortodoxin är liksom reformation som kom till Sverige. Ja. Vad är skillnaden på den och liksom reformationen själv? Är det samma lärare skulle du säga, eller har den utvecklats på något sätt? Jag skulle säga att det var samma lärare, men att man kanske inom ortodoxin betonade det objektiva ännu mer. Och att man gick vidare i en, och liksom verkligen byggde lära av det. Kan man säga att de blev lite kallare? Ja, det finns en sån, det finns ett sånt drag. En intellektualisering. Och en del tyckte lite att det blev lite torrare på ett sätt. Ja. Sanningen var viktig, men ja. Jag tänkte på naturlig teologi. Är det som en allmän uppenbarelse? Kan man se det så, eller? Ja. Mm. Ja. Alltså, vad människan med hjälp av förnuftet eller vad den kan se i naturen kan ana eller förstå om Gud. Ungefär att man, om vi tar med naturromantik, alltså man ger sig ut en vinternatt, en stjärnklar vinternatt, och tittar och ser universums storhet och sin egen litenhet, och tänker att Gud finns där och jag är liten och han är stor. Men däremot kan man inte av sin egen kraft tänka fram Jesus, utan Jesus måste uppenbaras för oss, måste få visa i Bibeln, visa sig för oss, så att säga. Vi bryter därför idag. Och vi kommer in på 1800-talet nästa gång, fast vi kommer hålla kvar en del i 1700-talet. Så det är liksom lite... Men nästa gång är om en vecka. Och lycka till, börja med läsningen, det är alltid bra.